Nu har jag hackat löken. Nu tar jag en morot och skalar. Jag fräser löken i en gryta. Jag rör ner lite mjöl och 2 deciliter vatten. Jag hittar inte decilitermåttet. Det är bara mjölk. Här är det. 1 deciliter. 2. Nu har det börjat regna. Dags att filea gösen. Hur går det? Bra. Nu är jag tillbaka. Så där ja. Vad gör jag nu? Okej. Nu tar jag stekpannan.